ska jag bygga upp någonting. När allt jag rör bara faller isär, alla som hatar står omkring, undrar vad en som mig gör här. Hur ska jag bygga upp någonting? När allt jag rör bara faller isär, alla som hatar står omkring, undrar vad en som mig gör här. Rätta mig om jag har fel, annars skrik ut. Sa vi din mun in med det, skit ut. 2003 LUND. Kapa dig för bättre position, vem du än är. Har stått i kö länge nog, sett på hiphop sen den dog. Mitt sjätte sinne säger till mig, vinden vänder nog. Fråga Pullman, sydlig bris på ingång sveper över alla och stör det som pingpong. Vem fan är det? Med personlig delgivning till fred. Vem fan är det? Det bulla livet knackar på min jävla dörr, men jag kommer extra öppna så jävla mör. Rappar ut bakvägen, inte längre hatbenägen, trots att drömmen om den ljuva verkligheten känns avlägsen. För just nu, varje dag är som den andra, livet på paus efterhand som molnen vandrar. Men jag är densamma, omständigheterna ändras sällan till det bättre, men jag ger mig kina när det börjar brännas. Öppna dörren till mig, annars sparkas den in. Så öppna dörren till mig. Jag ska ta allt du har, ingenting kommer bli kvar. Hur ska jag bygga upp någonting? När allt jag rör bara faller isär, alla som hatar står omkring, undrar vad en som mig gör här. Hur ska jag bygga upp någonting? När allt jag rör bara faller isär, alla som hatar. Precis vad jag vill göra, släpper skit som nog är definitivt vad du vill höra. Men jag måste älska det för att inte bli missnöjd. 500 sålde med mitt shit, men jag är visst nöjd. Det är klart, inga problem, nästan säljer dubbelt. Om inte, inga problem, hookar upp och säljer dubbelt. Lyssna, vissa jobbar, andra skriver texter. Vissa robbar, andra driver växter. Men vem är jag att döma någon? Jag skiter i vad du gör, skiter i vilka brudar du känner och skiter i vad du kör. Skiter i din sociala status och skiter i din hund. Är du lugn, är du lugn, är du bull, är du bull, punk. Du måste fatta att jag går dit jag vill men inte får. T.R 03 10 efter år, du måste gå. Hur ska jag bygga upp någonting? När allt jag rör bara faller isär, alla som hatar står omkring, undrar vad en som mig gör här. Hur ska jag bygga?